Hei tid, så det atter her vi noen nødgjent parti av Hjertamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg så vel av Ljøvenon, Paul Ferre og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til Hentaparsten av Hjertamal. Og jeg fer atter i det, atter hesa fer å spyrja Paul. Hva er det ikke til hjertet det, Paul? Toter og en steg som jeg har valgt vi ekvelig lunch. Og det rambrevet 15. Og nekka nere i kapitlen her. Og så finner du hese årene som jeg skal lese. Han sier i vers 12 at at oppatter lov i herren atler høytningar og prøysjonen av folk. Oppatter sier Esaias, koma skal rødskott, Isais, han som røyses der råa i høytningen, og han skulle høytningene vevna. Og så kommer dette som jeg har særlig vært glad for det. Altså, møyna vekkna, og jeg vet at han nemer ekvelig djupt. Det som skriver her, det har gjort at jeg har med et inntrykk av meg, og brøtt med deg. Så han sier, god vevnaren fytletikkom vi atlare glede, og atlom frie, og i trunne, så til kunne være ryke vevnene vi kraft av jantans. Jeg har vi også sjálvor ta fotlo visso tikkom, brøver, møyner, at det av tikkom sjálvon og fotler av gøsk, filter vi atlom kunnskap, fører for i øsne at amena for annan. Tau har vi for i en parst skrive halde djarft til tikkara, for i atra amena tikkon etter nøyene og i mer givna av gode, at med den høytningarna skal være offertjenare Kristi Jesu, og i tjener som prester i evangelium gods, for at høytningarna kunne være offer i lykar honom, halka vi har antanen. Tøy har vi røvsmøyte Kristi Jesu, og i tjeneste møyne for gode. Tøy vil ikke våre mer å tale om nek annet til som Kristus vil virka vi mer til å løye høytningene, til lytne vi åre og verst, vi kraft tekne og ondra, vi kraft anta gods, så ur Jerusalem og rundt om lykkes i Lyria, har til fullnar kundgjørst evangelium Kristus. Jeg har sett æremøyne og at kundgjør evangeliet ikke er som Kristus var nevnt og framanundan, for at jeg skulle ikke bytja grunnleis og øren. Nei som skriver, de unga bådskap at det finnes om han skulle suttja, og de som ikke har hørt skulle skilja. Tog jeg oss som en kan hindra å komme til tikkara. Ja, det som jeg har hukset om, og jeg glad for, og særlig at de første versene her, at god vevnaren fytletikkom vi atlare glede, atlom frie, og i trunne, så til kunne være fylt, og i vevnene vi kraftvalg antans. Og jeg har i øyne sjalvor til fotlo viss og tikkom, brøver og møyner, at tid at det kun sjalven det fotler av gøsko, filter vi atlom kunnskapet, fører for jeg amena hverandre. Altså her alt fullt, og alt oppfyllt. Altså, det en sånn frigjør som løyer fra sånn her, som Paulus skriver her, som han finner fra, så han sier det selv at han finner det fra han. Ja. Hvordan det fire helse, en i øyok, at det her noen mennesker, som fatt av godt. Ja. Ja, det øyla rykter. Det helt visst. Og han det 13. vers her. Det her bønnen han hever 4 teimen og fjokken. At Gud skal fylle oss vi alle glede. Og alle frie. Ja. Vi trunne. Ja. Atlan. Ja.
så til kunne være ryk og i vågnene vi kraft heile i andans. Det vil så at si at det ikke noe tømt innskjer til hånden. Altså, det en verlig og en kraftfull bøn, tog Guds versk uitøy, og Guds versk ui okkona. Ja. Det var sånn. Standant i Jørskvalt, i Bøytøymannen her, med Elim. Det var en 16 manns, og jeg leset opp, og når jeg kan møyre at treet. Og så høyre hvordan nästan all brövna blev lämnat av ymeskom personen alltså. Och driver fram Kolosserbrevet. Hur väl det stämmer vi att hinna bröven. Som kanske året av Lysander Arvese. Men saften är akkurat den samma alltså. Smackren är gåvor. Tog att det är akkurat lov i Kristus. Ja. Og det hever en veldig avvarskan. Men hvis det ikke er avvarskan av åkken, så skal det så ha avvarskan av ånden. Det er akkurat det. Det skal flåte iver, ja. Ja. Det er fullt. Så tar det er fullt, så flåter det iver til alt det som. Og det minkar omgatt høy. Som man sier. Det minkar ikke nyer, og det er ikke til helt til fire helst ikke så. Jeg har visst to nå. Väl nökt och så fast och sån och så och så var det inte mer. Nej. Det är slätstasen på andra mat. Det gott som är han som inspirerar, ja. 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 Och han säger här att jag har som själv full av viss omteckning på mig att tid av till kun självon är full av gask och fyllt vi alla kunskaper. För eisne amena för annan. Att uppmuntra kvar annan, tack om det ju eisne väl, ja. Ja. Och han säger att titta ut till självon är fotler av, va. Så visar han till att det är hela anden och i okkon. Och att vi är inte på tandmatan avhängig av att onkel annar vi har som för att inte honom akkurat att så jag ska ner här då. Ja, akkurat, men Johannes han är överförd han skriver här i sin första brev. Jag har ofta väntat efter tillta, det säger Johannes. Han i sin första brev i kapitel 2, ja. Skriver det till här att det är så en stantande gott alltså. Han är i öron kapitel 4 att det är så nice att det är. Baden moine, detta skriver jag till om för att det skulle inte synda. Men om onkel synder har vi talsmannsaffären och Jesus Kristus sin rättvis. Han är bält för syndrom. Och inte bara åkara, men för syndrom svamsens. Så kommer han in och det här underfotla. Hur underfotla? Det här som man säger här. Jag tog vita vi känner han. Att vi halta på hansara. Han säger det känner han och helt inte på hansara. Han är liknare och Jon är sannoliken inte. Men han är helt på hansara och Jon är av sannon kärlekos våren fullkommen. Det är inte mer att det uttryck. Fullkommen. Av här som vita vi är i Jon. Och han och säger sig vara verande i honom är ösnebonten till hava som och ätför som han. Och det som är också särskilt om det här han säger till att det kan nog inte att man kan lära det kom, säger han ösnen här nere i ångstans. Så det är värst att finna fram. Det kom så knappt jag i tankar om att det är. Ja. Ja. Det är något långt ner i kapitlet. Det är långt ner, ja. Ja. Jag har alltid begynner fra 20 vers. Och så att han säger, tid har var salving fra hinnen höjlaja och vita allt. Så kan han skriva det här. Ja. Och så säger han, jag har inte skrivit allt tyckare för att tid inte känna sannlökan, men tog inte känna han och vita inte liknar sannlökan. Kvar liknaren utan han och i noktar av Jesus i Kristus. Hesen antikristus.
Han avnått av färgen son. Och hette lyften lovar jag med 25 hit eviga lov. Hette har vi skrivit allt tycker vi vårt ta en vittliga tycker. Men tid så kommer det till salvingen och till finko från honom veriverande i tycker och så kommer det till och tycker nöjtstycke. En akar lärer tycker. Så är som salving hansar lärer tycker allt. Så är det satt och inte lägg och veriverande i honom så som han har lärt tycker. Och nu på ett mån veriverande i honom så vet jag han uppenberas kunne ha derve og ikke være til skammer for hånden kom i hans herre. Vi vet at han rattviser, så vet vi øysene av hvert han ikke rattviser for at hånden. Særlig at det her skjer som det vers. Det en utrolig kraft og her inne, altså. Og hjertet her som halianten vi Guds kærløyke bøyer, altså. Ja. Det jeg vil huske om, jeg vet ikke hver det året fettler kommer fra, det er så ikke først da. Gjev en og svenken en fisk, og han var metter. Gjev noen en av trave, så fisker han selv da, og er før fra mettet seg altså. Og det er det som faktisk ligger ui hesten her da. Så jeg trykker, tar vi tås om det her, at han viktigast lærdommeren, det er det som Paulus og Johannes gjev okken her. At vi av okken sjølven, ikke av okken egne natur, men av okken sjølven tog at hans natur vi hele andan bor ui okken. Og tog vi til det viktigste at tja okken at lære bei okken sjølven og hver annan at være verand ui honom. Akkurat. Så som salvinger, altså hele anden hever lærstikene. Ja, det henger så vel sammen. Ja, det henger ordentlig, ja. Han skriver om det, inspirerar av andra gods och här är ingen eve och i nök. Nej. Utan något som inte är sannolikan. Alltså. Det är akkurat, och det ligger slett ut till helt till jag må mening lukka gå som tog inna. Inte vid det. Nej, det är inte här det ligger. Slett inte. Nej, det är det inte. Men två personer, eller flera personer som halda sig verande i honom. Ja, men det är en sån fällskap, en sån andans fällskap som inte kan nämna faktiskt. Jag har största center för vi att det är alltså att inte klara för som det var yngre alltså. Inte klara så väl att teacher vi en annan var bättre än jag. Akkurat, ja. Antalliga mån, ja. Men nu var jag för ut av Facebook och lägga ut och när komma och vill ha mig att lägga det ut som tej jag skriva. Och jag upplever att tej kanske få mer lukka som. Vi har mer lite upp än i självor. Nu fröjes det och är gott det. Så jag heter ögonskapningar som skriver. Och det är inte flera skapningar som skriver. Det är inte limer allikavna som skriver. Men avkväta. Jag minns nu en dag en hit tråkas från mätator till oss till. Detta missunnelse som ofta kommer fram. Han får möjligen ner och ett hon. Och så måste jag pröjsa gott att det var inte som ett löv med alltså. Men bara lyckas som använder syndrom då. Vad ska jag säga här? Av till konsalvon alltså. Ja. Filter vi glädje. Vi alla glädje. Och alla fria. Alltså en klassebrev jag åt det och hickade nu här. Så sa det akkurat det samma. Vi är framme. Ja. Ta kommer han in till att det är lantarmal i hemmen. Det är Kristus och jag kom vändortaren. Kristus och jag. Vändortaren. Ja. Det är en så ofärtliga stark eind. En sån samman smälta eind som människor omöjligt kan ha funnit på och att det kan ha tankar och idéer, men krafterna ut och det kan inte människor göras. Det är bara Guds verk. Alltså han säger
alltså hans är liv, det som han får upphäva yngste av människa skulle leva i, alltså. Från lösens träje. Ja. Om människa har varit loja. Men det blev så inte så läst, men sedan blev så Jesus och lösens träje. Och det är svida då? Jo, jag visste det. Det är inte att Eva stod, ja. Så jag hade att Men det måste utföras. ja, det är nog mycket bättre än det som Adam och Eva. Ja, jag vet inte vad det har varit hvis de hade tid lösens Ja, träje. nej, det har vi är. Och mynden uttøy, det är vi suttja. Vi hade vi tagit om Gideon var det senast då. Ja. Och ta är det han ser angel Herrans andligt till andligt och han vet han tål inte det. Och det är lite iv i att det är Jesus som uppenbarar sig ta. På att han mat han fyra honom. Och så i tror lösens träje och i Ostagärn heter så var Jesus eisen till snus om men nu blev det inte så men han är i det och lösens träje. Jag minns det i Linten att jag tog upp jag snackade om att det är. Det var något främmande för mig här. Hur jag här. Hur jag gör det om sig i öjmera. Och nu nämner det åt åter alltså. Alltså, det säger mig bara att det här, detta blir bara rykare. Ja. Och i löv i åkara. Och tog för herren att det här samstämma för att vara gåvor och älska någon annan och så framvägs och älska alla. Ja. Jag tror lägger en student och här att han och älskar bror så verande i ljósen och i honom inte avstånd och vers fram under sig att han säger sig vara ljósen. Nej, det är inte det som jag säger om han är bunden att ha som i ätfär säger han här. Ja, passar Ja, nettopp det är satta verset. Han säger sig verande i honom är som bunden att ha som i ätfär som han. Och vad är hans ätfär? Rättvise frier och glädje och kärlek och allt det som häver vi tärgera som kommer från honom och faktiskt bära från honom. är så gripen av oss när när jag har en åpenbara mig nu i 6 år. Och till omkant så gott som det är i det. Alltså nu man är näck kärrt och likamlig alltså och folk kallt att jag är för ut att gänka att jag är 80 inte alltså. Men jag vet hur skott det gör mig att här vi en stav i hänt i allt och gång späckliga så gör mig det väldigt gott. Och det gör det i morgon. Jag får från huset. Jag skulle ut av sjukhuset till en behandling och så checkade över tisdagen så han är Annika. Och så hon kallade mig ut av sjukhuset. Så för jag vet inte att han så bara Anja kom här som är värd och vet jag. Jag kommer efter det här. Hon skulle akkurat här från. Jag ringde, ja. Och det var siktnas att kunna vara och inte kattla, vara inte kattla som man har så ångt av kände och som andra kände bättre än Arne kände det. Så jag visste att han måste bli också handa vägen, ja. Jag har alltid så störst på att omstövnar som på utlikamliga kärja det att jag lyckas väl inte kärja det Nej. och tjänastna. Nej, det är det som är beundrat. Alltså, han blev så stor, alltså. Alltså, inte äntligen det här, men oj mer, alltså. Alltså, otroligt att han ska kunna virka så som han gör och vara samtidigt. Men annars är det sporttid. Hvis han ikke gjør det seg til at vi og i akkurat lika med, så er ikke det hent som han ikke kom fram fyrir med at Jesus sier at han skulle gjøre større testen enn han. Og ta også i bøyna med om alle millioner av tryggvande, om alle høymen, hvordan han dødja martyrdeien, altså blåvittnesdeien, enda i det, fyrir sånne trygg. Och vet som har det så gott i färgen. Alltså vad Herren är vi och gåvor här ute i Atlantshavn. Självt om så där räknar och alla tröna. Alltså men vad gör det här? Ta minner av strömmar av mig, ja.
Ja, himmelsräck, Ja. alltså. Alltså det är bara så enastandande att det kan inte vara bättre än att vara förrän. Just om man inte långt kör bil och allt det där, att uppleva hur han är vi med och hur han är vi mojne och så för vi är ut att linje alltså. Ja. Det är akkurat det. Och det är hans här liv som inte att släppa att uttrycka sig i jakten all okkorna. Ja, det är otroligt väl fragröjt och bröven om hur detta liv fyra hälsa och lika med okkara. Alltså, ta han ändrar Rambrevsjej. Han vill så läsa sista verset här också här. Hånger också på här. Och så först är i 8. Och så först förklaringen den börjar vägen upp på. Att det är som han ändrar vi och känner kapitel. Ja. Ja. Det är, jag kan läsa det här. Ja. Han säger här ja, gott tänka synd att ändan det. Ja, äntligen ja. Och han säger här i vers 18 att jag vet att oj mer och i hållte mig någon. Bor inte gott. Viljan har vi, men att göra gå är inte ment. Hit gåa som jag vill gör jag inte, men hit ytla som jeg ikke vil gjør jeg. Gjør jeg nå det som jeg ikke vil, så det ikke langer jeg som gjør det, men synden som umar bor. Ja. Så finner jeg nå til lov som jeg som vil gjøre det gåa, at hit ytla meg kjastat. Ja. Tog etter hinnom innere mennesker må har vi ho til lovgods, men i limo må sutt er æra lov, som struer mot lov sinnesmunns og teker med til fenka under lov syndarinnar som i limmunn er. Ja. Arma menneska mot, hvor skal fria med fra hæson lika med deians. Ja. Og så det sista verset i kapitel 6. Gode ver takk, vi Jesus Kristi Herre okkara. Ja. Så tjene er ta sjálfur vi sinnen noen lovgods, men vi holder noen lov syndarinnar. Og så heldur han fram. Ja, så nu ungen fordøming for de som ui Kristi Jesus er. Tui lov løsens anda. Ja. Hever ui Kristi Jesus er løst med fra lov syndarinnar og deians. Ja. Kan det være bedre? Det er veldig det. Ja, det är väl att döpor bakgrund av det här. Låsyndarinnar och dejans. Men vi det är så igen. Han bara gör, så säger han, han tog det gamla människor och krossfästa, vi säger. För jag syns att det skulle vara lunches. Så det finns sig helt sig akkurat som Johannen som har krossat dem på ett lunches gör till att han kan inte använda en frostastil. Det han är frostaren, ja. Og Arlanda kjenta kapitlen, så har han jo vært inne i jøkken landamal i dåpen. Han vet samma vaksen vi han, vi deg hans her, Ja. og vi samma vaksen vi han, vi oppreiste hans her. Ja, akkurat. Vi trunner av Jesus. Ja. Og tog det tinget så at, men vi lever ikke i skoene. Nei. Vi lever trygg og ikke i skoene, sier han nesten, ja. Og det er så akkurat det her, og så kommer spurningen her, hva er jo trygg var vi? Ja. Trygg var vi tog som halte vil, Ja. eller trygg var vi at ha virkelig ber til at andi hansara bor i mer, og jeg får lov til å leve etter andan. Og det er det som man så kommer inn på her i Rom. Oj, andan alltså. Ja. Det är som andra säger att det är inte att vara filter av. Det är inte vid antal jag gör. Men det är inte att vara filter oj andan alltså. Du vet. Det är allt för åtta. Och jag säger ofta om att han rent förklarar det är för att hur motsatt och mänskligt att det är att vara oj. Og et lite fyllast alltså. Det ligger så öliga tatt upp att det är naturligt att det som är fyller med vi, alltså det är det som lever den. Och vi ser en färg ut i heimen och fyller med vi allt som heimen. Så för att människor har undrast att vad det hänt vi mannen någonstans. Nu är gammans aldrig, nu är gången som har spott.
Ja. Och alltså det är bara en så jävla reande tanke. Ja. Och det har alltid varit. Alltså att det må inte misslyckas. Det är ju det som är okra lov, va? Ja, ja. Men jag tycker att akkurat Sal, Ja. som är han som är bindelig i ödlån här, Ja. att hon kan bli fyllt av tog anta som bor i okkar anta. Akkurat. Som är innast i okkon. Det innasta som God har skapt i okkon og lagt i okkon er hans egna liv, hans egna ante. Ja. Og tog det faktisk at mennesker som lever av skåren, sett i fangsela, Ja. vi har han her som en kineser som var her i förjorna. Og ta bästa han visste. Det var ta han slapp att lämpa septangarna tomara. Så ta fick han fri av vara ensam att och därför så länge för boi och vit och Chile. Den himmelska man. Jag hade var han den himmelska man. Ja, jag pratar ju. Ja. Och sånt där stått lite han vill så vara be av jag att vi var kömansson från öle imeskom. Bakgrunden är det samkomna. Så där attler och så för han be. Och han är en tolkvissare och en finländing som dotter väl svängst. Ja. Öle. Dotter kinesiskt och svängst. Ja, öle väl. Ja. Och så ber han runt, han för runt attlar. Vi var bara män alltså. Och så han lever och tappar han så dejatakten. Så säger vi heter han här talsen att jag vill inte gärna släppa. Jag ber i ösnen till nu är han för tajmarna. Så gör det här. Hej då inte. Jag känner så. Och så. Och vad det han gör där vi också. Men det brejt det här. Brejt en med ord. Alla var fullständigt alltså. Det var visst vad skulle säga eller göra eller alltså. Och då kände jag det kattlig ölja störst. Och så omsatte han bönerna till han, inte sant? Ja, det ska jag säga där att det är en ölja avhörskan. Jag har alltid känt det råkna vittigt. Han viskar en akkurat således. Han sa det är jag nog. Ja, jag var ommättade glad för att han mannen alltså. Och han sa tolk, inte minst. Han är ju inte kunnat hvis han inte är tolken alltså. Till han tackar sig av oss. Alltså att det är att det var öjna för och jag tycker visst det kommer att alltså. Jag var inte man kommer att vi inte här, det var inte. Nej, det är långt nog länge sedan ja. Ja, det är nog var så ja. Men det är ju länge väver. Jag vet inte hur han bor det helt. Nej, jag vet inte. Jag minns bara dessa lötena. Hur så tungt det blev att sitta. Och jag sa innebränt och jag tänkte jag kan inte färra att hälsen här och hälsen är ganska inte undan öjnast öjn reagerar. Nej. Men så gör det för attlar. Alltså. Och så där det vi limen någon lika med någon att då kan du inte säga att jag ska inte göra det men han ska göra det. Nej, du följer det att här ständigt och dina rönt eller fällt du alltså. Och väckna lika med oss. Ja. Väckna skapningen. Ja. Det blev det akkurat som det är i kvar. Jag husker om Paulus och Silas att där sitter i fängelsen där. Omstövnar är helt och fätliga vanliga. Det är så ringar som det hela tiden kunde vara. Och om inte anna liv var utheimon, detta liv fra Gud som Rambravi och att brövna tås om, så hade det här boka under för du viffer till finke. Ja. Men i stägerna, som är den himmelska man som fick som straff att han skulle ut att lämpa septangara, Ja. så vänds det till där övrigt att till faktiskt siers glädje i honom självarna. Och så lär sitta här Silas och Paulus här i fängelsehusen. Och kvärt, alltså, istället för att bara ta sig in i sig själv och kvar en öron som är pura naturligt,
så får det synja lovsanka. Hver kommer det fra? Ja, kanskje det fra. Ja. Det kom ikke utenfra. Det var kom utenfra inn ut der. Og det her, og det her, tjokken øtlån som har tidlig trykk av Jesus Kristus, og til dette løyve som ikke slipper fram at dominere akkurat sal. Etla, å fytle henne. Ja. Det er glassbrannene, jeg sier det så vel i første kapittel, ja. Han sier at det er at Paulus vilja Guds apostel Krist Jesus og brøveren Timoteus til en høyløvo og tryggvande brøver og i Kristus og i Koloss. Nei, vi til kunne fri fra gode feir okkara. Og vi takka gode og feir Herre okkara Jesus Krist. Alt og tar vi bia for dykk. Tog vi til å hørst om tryggtikkara av Kristus Jesus og kærløykan og ikke tæva til øll hinn i høylevo. Fyrir vevnarinnar skuld, som tykkene er gømt i himmelen hon, og som tid framan undan hava hørst om vi året sannløykans og i evangelien hon. Og så sier han som kom her til tykkara, og så her nere sier han fra til det jeg vidt hørt ut av vers 19, her har vi til ikke helt opp at jeg bia for tykken, og bøna om at de skulle fytlast vi kunnskap om vilje hansara og i ødlom vursdamme antallige vite til å liva herran og vertia som hån og lykar og atlan host og vi kunnskapen om god bera avvøkst og veksa og i ødlom gav og verste og styrstjas vi atlare styrstje etter kraft hansara til alt tål og lengmø. Så til vi glede takka færen noen som gjør det og kom førfyrir for parst og i arva lot henne høylagra og i ljøse noen. Røy åkken fra valde myskosens og flott åkken inn og i elskede sånner og i røyke elskede sånner sånns. Og i hånden har vi et enderløsningsene, 24 skintene, og så framveis. Altså, til man leser brøvene, og du ser røykdommen, og hvordan han uttrykker seg vekkene i sitt tryggvand, som i Koloss er. Akkurat som man sier det vekkene av deg, altså. Vi herren, og i brøven. Således er tid. Alltså man säger att mina vägna att jag nu har lyssnat center och se hur man rocknar vi en man att som en tryggvande vill vara fyra gott samkom om allan heimen alltså som är åter Kristus. Vad ska man säga? Hur ska man annan reagera på det? Men det är så störst att det bara antegott som kan få att det är vara som en Paulus eller Silas eller för det var som såg det här och sång och lovsång och som den himmelska man var alltså det är en väldigt avväxtrut. Ja. Och det handlar vägen som avväxtren alltså kommer tror att det er ikke for ikke at brøvene og eisne Jesus selv kallar okken, omtaler okken som hans er likam. Og tog at Jesus kom jo likamlige her til gjerere. Han er jo avgjør, han er alltid verre. Men det kom en løte at han leser fua inn i Hendelheim. Han leser over Gittnan og i Maurløv til Marie. Og være føddan inn i Hendelheim. Og veksa til. Altså, det var ikke noen supervokster. Han vokste normalt til. 12 år gammel i tempelen, og så vokste han 30 år gammel, så ble han døpt, og så fer han ut i disse tjenestene. Ja. Og her viser han det som verilig er det som bor i Guds hjerte. Det som går til alle 4 manna attene. Dette her er det fullkomna mennesker som nå står fremme. Fullkommen utan synd. Og han er
salvar av Heilige Andan, alltså Heilige Anden, och han att det är Guds löva som upprona över alla, men som vi Jesus nu är komma, ja. Och jögnen så in dig av krossen, så förlöser han detta löva ut till okkom. Och vi är sådär uppreisning, ger han till möjligt att vi kunde få det här. Och så kommer han dävren av kvitsåndet, ta i Heilige Anden kommer, og det er alt fyllt av Heilige Anden. Og så, så er det som om Jesus byrjar atter av nødjon, men nå er det noe nytt. Nå er det ikke til likamlige som er i himmelen, til likamlige er han i himmelen det. Men nå er det hans andelige likam, som er avhengt av okkara fysiske likamon, for vi sameind kunne være hansara likam, som gjør hansara versk her å gjøre det. Og eneste måte det kan gjøres på er at vi liva etter, som Rombrau 8 øylandekvinn, ja, liva etter hessen andanon som han hever gjørst alt dette møvlet og ja. Og på den måten så ble det det var nok den fremme alltid ut i karismatiske vedkjensene, da det så begynner vi sånne her cellebalkene, eller kiknebalkene. Vi vet jo at okkara likam er jo byggt opp av kiknene, og alt i okkara likam, ta det frukste gosser, til virker skjermene. Alt likam fra topp til ta er en sammenhengende ent. Og tog det som Paulus sier, at løyer en limer, ja, men så løyer alt likame. Og således er vi atleie, hver skjønne leie, først og fremst i samfellet vi han, men er vi i samfellet vi han, så er vi, altså jeg var ikke selv om kunne eisen si her, det året som han brukte, og i samfellet vi de som er i samfellet vi han. Og det er således godt hever skruet det sammen, og hever atlet det. Og tog blivet til å være til at Jesus sier at de skal gjøre større versk enn hese, ja. Det må det være at det er han som virker, og jeg kom bære og vilje og virke, det kan vilja så. Det er det som er, ja. Altså, det er pura klart. Ja. God er han som virker ut, det kan bære og vilje og virke, det kan vilja så. Ja, så verlet er faktisk han at ta vi gjør Jesus er versk. Ta det Jesus som gjør versk, ja. ja, men ta det rett. Ta det rett. Ja. Ta det ikke mysker ut, ja. Så tog er så øyelig kontrast, tror jeg, her som tog les. Og i kjente kapitlet i Rombraun. Ja. Og at tog naturliga människan kan säga och att det är andliga människan. Akkurat. Öjlig månor. Ja. Men är alltid lösningen är så en standard att han så där för tar vi en kapitlar där rockar inte i först. Nej, det var. Jag var bara skriva ut i 8. Så är det fortalt kapitlar. Alltså fortsätter han i 8 kapitlet så är nu inte för dem. Han får jag trycka det här och insegla det alltså. Alltså mot ja. Ja. Och här styr han så eisen till här och han visar till det samma här i 8 kapitlet och till det vers 11 ja. Han det kan ta vers 12 han säger att nu Kristus utikkon så vist lika med det. Ja. Det är synden. Men anden lov. Ja. Det är rättvisan. Og så sier han i 11 verset at bor nu, og det har peikat meg til at jeg tog ikke da, bor nu ante hansara, som reiste opp Jesus fra hinn og deg i utikon, så skal han som reiste opp Kristus fra heim og deg, eller hinn og deg, gjøre eisne deilige likamtikkere livande, vi andasøynon, som utikon bor. Og han peikat ikke til opprasjene, ikke til endelig oppreisna, men til oppreisna livet som vi lever nu, og som man omtaler i Filippebraunen. Ja, akkurat. Her, ja. Her, det tåser om hvordan vi lever. Nei. Og altså, synden gjør lika med det, men anden livande. Og vi har sånn livande andan, ja, men så blir okkar likam eisen livande, til å gjøre livande versk, som altså Guds versk, Jesus verska.
Anden är lov och frier, det vet jag. Ja. Ja. Og tog det ungen kappingar hover, eller strøy og vrei, og tjeneste, altså. Ikke i helse mennesken. Nei, Her det er eksisterer ikke. alt under kontroll. Tog det var størst, sånn som vi da var framhildet. Ja. Ur skriftene, ur bravene, va? Ja. Ja. Men så sutja vi her i 4 Korint, i 3 kapitlen her, at det bare ikke alltid at vi liva såleisne. Han sier her at og jeg prøver faktisk tala vi tykker som vi antallig, men bare som vi holdlige, som vi nøyføringer i Kristus. Mjölk gav tykker å drekka, med gav tykker ikke, tog til tålte tid ikke enn, ja, tog til tåla til ikke nu helter, tog sier han, det er jo kontanter der. Tog tid er holdlig enn. Ja, så kan man spyrja, hva er det til mest? Jo, sier han, du tar i øvund og træta tikkara middelen, til ta ikke holdlig, og ber at et som menneske vån, spyr han. Ta en sier palsamær, en annen palsamær, til ta ikke, og så sier han i gasareion, menneske. Ja. Og så får han forklare hva det tarbeid Ja, ja. Det er ikke atleir til at man skal ta pastøy fri øren og være måter hinnom. Men det er bare tenner sammen til å virke dette samme verst, ja. Ja, det er... Ja, så kunne vi gjøre sida som det skal stendre. Hva skulle vi nå si om dette? Ja, akkurat. Jo, at tjata, ja. Ja, jeg har alltid det som man kanskje bare først og fremst, og det eneste man kan si, at hva vi hetta. Ja, akkurat, ja. Ja. Og til han spørner som hver enkelt av oss kan sette seg her. Det er her det ligger. Ja, ja. Vi får ikke sagt hva henne skulle gjøre. Altså, at jeg har jo også nett om etter personlig, ja. Alltid tar jeg sier det, at er meg sjølvån, altså, som Paulus sier. Han har fått la viss om at de, altså, sjølvån er fyllt ved gask, vet du hva sier han sier? Fyllt. Fått av. Ja. Ja, les det. Ja, han sier her. Jeg har eisne sjálfur til fotler vissi omtikkum brøvmun at tid av tikkum sjálfun fotler av gask, fyllte vi öllum kunnskapa, for eisne aminna hverandre. Ja, öllum vi öllum. Ja. Og tar man så kommer til hessa nye stå at det verilagen, så er det ofta så at den naturliga människan sier hov, nu du måste ha hör också om det själva. Men ta det hetta som inn. At som møyner hoksaner, at det hans hoksaner, som han har gjørst til møyner hoksaner, tog han har gjørst åkken løyt. Akkurat. Ja. Og 16. kapittel i Johannes, hvis du sitter også om at nå vi tar som det, altså for bare lese her i 16. kapittel, så sier du akkurat Arjen Jesus står, hvordan han tåser om att vi ska vara åt. Alltså han ständer bort framan för att toucha loj och toucha för och. Och nu är det akkurat som han skriver och vad kallar man det? Ett aknarbrev till okom. Arjen västgörs. Arjen där lyckas som. Och jag alltid att det är så vackert. Till omint var mätta det vackert alltså. Det minnes en av konen som jeg vet seg, og hon var, hon var gammel, og hon satt der, røkter henne, og så sier vi, hon satt og sang den store hvite flokk vi ser, ja. Og så sier jeg, kæra syster, det var ondfullt, nei, det kan man ikke vite enn, sier hun, sier hun bare det. Så sier vi henne, ikke vita da. Vita det ikke at nei,
Det blev allt som tar liksom slott, det blev slott. Så säger vad är det som ligger på bordet så där? Ja, det var Bibeln säger. Jag säger vad är ni helt Bibeln? Hon är inne i helt Gamla testamentet, och Nya testamentet. Och säger och testamentet vet att det vad det är. Ja. Hon åtte ta och hon har testamentet på en åtte då. Så så vet att det är inte att testamentet. Ja, men ta och tänk lite så säger. Så säger man att det är kvar över skriva detta testamentet. Och kvar över tänkt lite så där. Jo, det är i hans fyra, säger de. Att hon fick detta testament. Jag säger, och så det var det, alltså, säger Tänak om att hon visste en standa rönterna skulle arva rydde gods. Alltså, bara vi träck. Och nu säger jag, nu bröts de. Och så säger vi gärna. Och så blev han gripen av det. Och så hände näka vi igen, alltså. Akkurat som om att... Alltså, akkurat som om bröttes totalt, alltså. Och så är väl inte snacka mer om det negativa, eller näka mer, men så bara för jag bya i samband med att så gott det vara tryckor och kvill och i god. Då köpte så all och Jesus är kött vid förra mala. Och så fortäller en filmare att jag kommer åter här som hon var att hon är sagt vi gärna nu har det antakt. Nej, hon checkar antakt så baptisten säger. Det var det tror jag. Så säger hon, Tog bästa vänner är baptist. Nej, Paul Fere var inte baptist. Det garanterar jag om Fere. Så stor avvarskan hävda. Jag vill ju hatta. Som vi tar oss om. Nej, han var, och jag tog det på jag hatta var en väldigt sannlöjt. Så nu har jag upplevt det. Jag blev det. Og en annan som ikke fann atter i fargen. For nere i en bo i Danmark da, jeg sa hun satt her en kvinna. Og hon har haft det opplevelse. Jeg taler i først, og så jeg var så glad for jeg så kjenne at jeg kjente han atter i kjøkken en æra som var siste på henne. Ja. Og jeg visste at hun var ferdig i kjøkken når jeg kjente han her. Hon har en gamla mamma och hon är tillsar även. Och mamma var inte dig, men hon var från Etsheim och hon var här som vi tog på in. Så det är livrat till och jag sa och skriva någon där. så var jag över till henne. Och han så satt så in även ett av framför henne. Hon för att göra kaffe till det som var kommit till möten. Så säger vi att det är skojt att det gagnas väl i kvalt så att här. Vad ska han säga? Han säger, jag skulle det inte här. För att det första ferie jag har hört god rockna vi med här. Ja, först du. Så säger det här kanske bara till. De har överhört också. Nej. Alla ställen i runt jag kommer fram är att här. Som är behov. Det här vet och tid. Alltså hon var utanför. Allt vill säga. Jag blev öliga klack. Det kan inte vara så rätt. Nej. Och så säger ni jo. Det var. Men så kommer till och säger att god rocknar vi med här. Och är brötst. Jag sa att säga. Folk kommer brötst. Ja. Da jeg kom etter her, så får jeg, da var hun ikke. Jeg kom etter her innenfor træt, og da var hun fyrre, som der var venninter,
Så sier hver hon? Nei, hun var ferdig nok til farger til at mamma så hon var røktaren med, og hon ville fære hjemme vidsen. Så sier jeg, og hvordan var hun at han var ferdig til Paul? Det var ikke den samme personen. Det var, men det er ikke den samme personen. Nå hadde akkurat det. Det er hin person. Ja. Og det har vi hørst om i det. Og til å pointere det så utrolig vel. Jeg ser bare personene. Ja. Ja, men det er det snurr seg om, altså. Ja. Og dette her er det som kan hente, og ofte henter i en sekunde. Ja. Og det kan enda være mennesker som født og oppvaksen i sundagsskolen og møte og alt dette. Men tøyen bare ikke her. Altså, et eller annet men så i en god givende løte, og i en nå, altså, så ta nu ikke løyve en verleik innan uja. Det er valgsiktnas. En nærme har spurt meg for det var Norge. Jeg var nok snakk på Vestland, Norge. Nok snakk var. Jeg øyelig gauar vidtjaner, og så sier jeg som meg, hva er stavmoner at de foresko sjåmannen og de norsk? Jeg sier, jeg vet ikke, altså, de får ut det havet og alt det der. Nei, det er ikke det jeg gjør. Og så knappt jeg tjekket opp for meg. Men det her bøyplan, noe sammen, som mamman kort ned i klasset. Og så sier det igjen. Ja, det måtte være, sier han. Det måtte være. Og då Andreas som tone platt jeg forteller meg en mann som var øyelig når jeg møtte evangelien noen. Og han får så at det hekkene at gjøre et arbeid som var nøye til å gjøre. Og med han stendet så måtte han slippe seg vik først, og at han skulle gjøre et eller annet. Og så knappt altså, nå setter skipet øyla fast, og han var slangt opp, først, av hekkene. Han stod av lønningene, her etter det. Og i havet. Og Andreas sier da fikk han etter, som en frestamann. Han var ikke frester. Den ble slangt opp, og han var frester, og han kom ned i kjekken. Andreas var så veldig såleis til vårt. Ja. Jo, da fikk han frestene inn alt. Han var ikke hjemme over seg. Omgatt hjemme over alt. Og ta minnes det vel. Det er nækka som... Det er evangeliet, Paul. Det er evangeliet. Ja. Og i praksis. Ja. Du leier mest til å gjøre her, og i året og verst. Akkurat. Altså her som vi løser. Ja. Du er at... Vois mer, kort verst. Altså, hvordan er det vi de som er? Til reisen kom fram og i snø, løtene. Ja. Har du nekket deg til Paul? Nei, nå har jeg lagt oss indre. Jeg var ikke om det bare er en hyring av glaven som skulle brenne at avtattene og måttene til man askene vekk etter. Ja, akkurat. Ja, og så kom sommer og bør om eld, det ble om lov. Ja. Ja. Igen är kvalskaj och bo en lov till att slakta så där. Ja. Ja, tack för det att vi inte kunde vara här. Tack för att det siktnäst är här som vi lojtar till samma i Anjo. Att uppåt och den helaste tryckvackaren som gjorde sig bra säger att be i hela andan. Och här är det kvart i runt hållt. Det är en underfullt støva øya, her har fått, at topos og jokk, og ta en så personen lever, og til kjemer så være vidt riktbort til Skotsson. Men Arjen vil færre, og i sånn eierblitt nå, ta være et ombrød til å heve at det kjenner likam som to. Dørter likam Kristus er. Og herre, god anden, og da vi så være så løtt som til å være en ante, og i et antall likam og flytta inn i dørten herre, hva er det ikke underfullt. Jeg synes ikke det som du er, og er at her løg,
kjennlige. Takk for det, og takk for så løt, og takk for så kære som viskat skjermen her, vi lette det i tøyne hånd. Og takk at jeg i Jesu navn, amen. Amen. Og vi hesson så hesson pastor av Gjerstamal komna enda, og vi færre takka for jokkon. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som teker seg av Ljøvenen, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av Gjerstamal som heva vært, tar kan så finne YouTube om du leitar av Iktus Sjønvarsp. Og hese pastoren, han kommer eisne å være lagt her, og han kommer eisne å være senter av Kjei Kristelig Kringvarsp. Så enn for, tusen takk for hesfer.